Välkomna till en ny Landskrona-journal. Detta är nummer 5. Och vi ska hålla till här i Landskrona. Lite grann som har hänt för ett tag sedan. Jag har tagit på mig den här tuppkammen. Och det är för att första inslaget som vi har. Ja, det börjar faktiskt här i Slottscaféet där jag sitter. Pride, ja, de startade sitt tåg här för att gå genom Landskrona och ner till nya scenen vid teatern. Vi följde efter med kameran. Här är lite bilder. Lite bilder från stan när Pride då drog igenom. Hej och välkomna till det tredje årets Pride-festival. Tack så jättemycket till alla som har kommit och deltagit i paraden.
Nu när Pride har dragit förbi här, då kan jag väl ta av den här tuppakanten och borsta till håret, för nu ska vi gå på tipsrunda. Jan Lindell, ja, tipsrundan skulle ju försvinna, Korpens, men Jan Lindell läste det i tidningen och som pensionär sedan några år, tycker om att prata med folk, har varit säljare om jag har rätt för mig, så tog han tag i detta och startade upp det. Och jag tänkte, jag tar kameran och vi åker ner och pratar med lite folk och tittar hur det går till. Och det var väldigt mycket folk faktiskt. Och vi får väl lite skönsång också, så att följ med ner på tipsrundan Korpens. Vi håller samman allihopa, vi är ju mitten av Europa. Landskrona, det är du, ja det är jag. Vi har ju himmel, sol och havet, ja vilken himla tur vi har det. Landskrona, det är du, ja det är jag. En som alla redan har gått runda, vem är det? Det är Ingela Bengtsson, härifrån Landskrona då. Varför var du så snabb? Ja, jag är ganska snabb i det mesta, säger de. Jag hade lite bråttom idag för att jag ska på ett möte och då tjuvstartar jag lite. Är du ofta här och går? Ja, det är jag. Jag gillar detta. Tycker det är en jättebra grej. Mm. Och kopp kaffe nu sitter bra? Sitter alltid bra med en kopp kaffe. Det är jättegott. Var det svåra frågor? Idag tyckte jag de var lite, aningen lättare än vad de har varit innan. Så jag har nog 13 av 12 tror jag. Mm. Då blir det en trisslott. Absolut. Med vinst. Jaha. Jessica svarar frågor, svåra frågor. Frågorna. De två hittills lätta. Så du kan dem alla redan? Ja, ja. Då blir det alltså en trisslott. Ja, du har vunnit en gång så att det är nog sträckad för att slippa vinna flera gånger. Vi är nere här vid Citadellet och Jan, hur kan det vara att du är här? Jag läste i tidningen att du har dragit igång Korpens tipsrunda. Ja, det kan man ju fråga sig. Jo, det var så här, jag såg ju i tidningen att det här skulle bli inställt. Och jag har ju varit ledig nu, pensionär ett par år, och tycker att jag har saknar någonting att ta tag i och jobba med. Jag tycker om att träffa folk. Så att jag ringde ut och frågade om de var intresserade, så kunde jag tänka mig att starta. Och den responsen jag har fått härifrån alla de som är med. Vi är alltså 130 idag som går den här rundan. Och det är mest djungeltelegrafen. Nu kom det ju tidningen här i veckan, så att idag räknar vi med stor invasion. Om du tittar på cykelparkeringen så har vi snart fullt här. Det är rätt så mycket folk som kommer hit, men är det bara Landskronabor? Ja, det kan man väl säga. Det är Landskrona kommun. Asmundtorp, Helgarp, kranskommunerna, Glumslöv. Jag till och med den förra veckan, hon gick från Glumslöv innan, gick rundan, gick hem och det ösregnade hela den tisdagen. Det är rätt så hyfsat. Men hur går det till? Vad kostar det? Det kostar 20 kronor. Och för de 20 kronorna då får man gå rundan. Och sen får man kaffe och kakor. Och det är, ibland är det enbakat. Det hade vi förra gången igen. Då var det en
som bakar kakor här som och tomatsås. Så att det är lite som varierar, men det ingår i de här 20 kronorna. Och det viktigaste kvar, vilken dag och vilka tider? Det går var tisdag och det är mellan 5:30 och 6:30. 6:30 är sista start. Så går man rundan och sen så när man då kommer tillbaka sitter man här och dricker kaffe. Så att hon blev både 7 och 8 innan här är tomt i Korsvirkeshuset. Varför sjöng vi i början? Ja, det är ju vissa journalister eller tv-folk som vill ha att man ska göra någonting. Och det hade vi inte planerat, men det var ju du, Sven. Nej, det är ju så. Vi som var med och sjöng här, vi var ju med i jubileumskören. Och vi har ju fortsatt alla att sjunga nu i Vox Nova, i kyrkokören. Men, och vi tycker det är roligt, det är fantastiskt att göra det. Och nu lyckas vi nästan komma ihåg hur den här melodin gick också, så att det kanske blir någonting. Nu går vi rundan. Nu går vi rundan. Och den är inte så svår. Här är ju gjort en runda som man kan ta sig runt med rullstol. Så att det är en lätt gå, alltså, och lätt att komma fram. Ingen terräng springer här, utan enkel och lite blandade frågor. Nu kollar vi läget. Gör vi. Tack. Mats, det är några år sedan vi träffades första gången. Ja, det är nästan 20 år sedan, Sven. Ja, vi satt i matsalen på Hallex. Och sen har du varit där i många år? Ja, 19 och ett halvt nu. Ja. Men nu är du sån här friherre som går här, tipsrunda. Ja, nu känner jag igen mig som dig ungefär. Du vet, går du hemma och har det bra, vet du. Ja, visst. Ja. Hur ofta är du här på tipsrundan? Nu har vi inte gått på 2 år. Och sen var det med att börja jobba 2-skift, vart det svårare. Man kunde bara gå varannan gång, men sen gick vi många år innan dess. Men nu så när det är pensionstid så är det... Nu går man alltid, du vet. Absolut, nu får vi ställa upp. Men du går inte själv? Nej, jag måste ha frun med som hjälp på frågorna. Är det hon som kan dem? Ja, absolut. Jag kan bara sport, du vet. Samman allihopa, vi är ju mitten av Europa. Landskrona, det är du, ja det är jag. Vi har ju himmel, sol och havet. Ja, vilken himla tur vi har det. Landskrona, det är du, ja det är jag. Väldigt mycket folk på tipsrundan. Ja, det är det ju hela tiden. Ibland är det svåra frågor, ibland är det lätta frågor. Ja, jag gick mest runt och pratade med folk och gjorde lite intervjuer, så att jag kollade inte frågorna direkt. Men vi ska fortsätta ifrån slottet och det här Korsvirkeshuset, så kör vi till Borstahusen. Borstahusdagen, ja, som då var för någon lördag sen. Och vädret vaktor var väl inte med dem riktigt. Östen är rätt som de var. När jag kom ut på kameran, ja, så tyckte de inte riktigt om det här vädret. Men jag fick lite vimmelbilder. Så att vi avslutar väl med ett par minuter ifrån Borstahusdagen.